Jag är jätteglad att vara här och att ha blivit inbjuden av Jeanette Bäröken. Och som det har framgått så är jag alltså historiker och humanist. Men jag har faktiskt också medicin i hedersdoktor, och det blev jag för några år sedan. Och jag tror aldrig jag har blivit så glad för någon typ av formell utmärkelse som för just det. Det betyder ju att också en historikers perspektiv kan tillföra kunskap till det medicinska fältet. Det är en slags bekräftelse på det. Och jag ska, min presentation är helt kvalitativ till skillnad från Antons, och jag har ett väldigt generellt grepp på de på frågorna, alltså det här med diagnoser och diagnosernas makt som ni kan se. Och det är alltid bra att börja med en definition av de begrepp som man ska tala om, och ordet diagnos kommer av det grekiska, alltså två ord. Jag vet inte vad det här ordet. Alltså dia som betyder av, från, skiljande, och gnosis som betyder kunskap, vetande. Så att diagnos betyder alltså avskiljande, vetande. Det är ingen exakt, det är ingen jättebra översättning tycker jag. Men i vilket fall så var ju diagnos, när den moderna medicinen växte fram, så var ju diagnos det som man tyckte som var resultatet av medicinens klassiska trestegsmodell. Det vill säga en läkare som hade en patient framför sig, läste av symptomen, spårade bakomliggande organiska eller funktionella förändringar, alltså fynd, och sedan dök efter orsak. Och det var liksom den optimala trestegsmodellen, att kunna tolka tecknen bakåt och in i kroppen. Men det här handlar ju då om liksom kroppsliga sjukdomar. Sedan så har vi ju fått den största ökningen av diagnoserna inom hela det här psykiatriska fältet. Och då kan man ju säga att vad handlar det om? Det är ju en väldigt viktig fråga. Och vi alla har ju sett, det beror på hur länge man har följt den här processen, men vi har ju sett en våldsam ökning av diagnosmängden inom det psykiatriska fältet sedan åtminstone 80-talet, eller medan inom sfär också som ligger mellan den somatiska och psykiatriska medicinen. Och då kan man fråga sig vad det handlar om, och jag tror att det handlar för det första om en, alltså väldigt allmänt nu till att börja med, att det handlar om namngivning. Alltså att att en diagnos är att ge namn åt ett upplevt lidande. Det behöver alltså inte ens vara mätbart. Den här namngivningsprocessen har en slags magi, därför att vi vet alla att det som inte har något namn, det finns inte. Och om vi går omkring och har en massa symptom som ingen kan begripa vad det handlar om, inte jag själv, eller inte läkaren, och inte min omgivning, och inte arbetsgivaren, då finns ju inte det här problemet, utan då är det någonting som kan påföras mig i form av en otydlighet eller inbildning eller allt sådant. Alltså just detta att en diagnos är ett namn på ett lidande. Och med en diagnos så uppstår ju, och det är så vi måste förklara suget in mot diagnosen, så uppstår ju en bekräftelse inför mig själv, liksom det utbränd jag är, eller det deprimerad jag är, eller det är någonting annat, eller det panikångest jag har. Vi vet alla att det ger en bekräftelse, det ger en förlösning, det ger i bästa fall, vilket inte är självklart, en förklaring, och i några fall så ger det också hopp om behandling och hot, att man kan bli av med det här. Så det finns en enorm magi och som sagt sug in mot diagnoserna. Och en diagnos ger ju också legitimitet inför arbetsgivaren. Man kan inte gå till arbetsgivaren så att jag känner mig trött eller deppig, men när man har kommit med en diagnos i handen så blir man sjukskriven. Och inför försäkringskassan och inför alla tänkbara bedömare som omger oss.
Och, men då har vi, som jag sa, vi har det här, vi har ju den här väldigt dramatiska ökningen av diagnoser. Och den inträdde faktiskt under 1980-talet. Och det vågar jag nog påstå att det är så att dessförinnan, det beror på vad man menar med dessförinnan, men mellan andra världskrigets slut och ungefär 1980, så hade vi väldigt små rörelser inom det här diagnostiska fältet som handlade om psykiatrisk eller somatisk ohälsa och det här lite diffusa slaget, smärta, värk, trötthet, depression. Och när vår diagnosmängden ökar, då måste man ju ställa sig ett antal frågor vad det där kan handla om. Och jag har bara givit här exempel på några sådana frågor. Men det kan handla om, jag ska svara väldigt kort på de här. Det kan ju handla om ökad sjukdom, alltså faktiskt mätbar sjukdom enligt därför att vi exponerar för miljögifter eller därför att vi är arbetslösa eller därför att det är något nära. Alltså väldigt tydliga samband mellan att man blir sjuk och en tänkbar orsak. Det kan handla om ändrade livsvillkor, och då är det också sådant som arbetslöshet, utanförskap, det man idag talar väldigt mycket om, det här med ökade klyftor som är ohälsoskapande, alltså ökade samhällsklyftor, klassklyftor, ekonomiska klyftor, status- och positionsklyftor. Det kan handla om ett ändrat samhälle, och det är ju nära kopplat till det jag nyss talade om. Ett samhälle som kräver väldigt mycket starkt förändrat, eller i en stark förändringsprocess, och som kräver mycket anpassning av oss. Det kan handla om ökad medikalisering, och jag ska kanske påminna om vad medikalisering, som är ett 1800-talsbegrepp som skapades av en sociolog som heter Max Weber, och han beskrev det här väldigt fint. För att det fanns en sådan medikaliseringsvåg, alltså kring förra sekelskiftet, alltså förra sekelskiftet, då menar jag 1900, sekelskiftet 1900. Och han säger att det är när olika former av experter, som inte måste vara läkare, när de drar livsfenomen som tidigare inte har placerats i medicinens hus in i just det här medicinska huset för att förklaras med medicinska modeller, benämnas med medicinska namn och behandlas med medicinska tekniker. Och då var då på det, alltså då i slutet av 1800-talet, då hade Weber som exempel då, det var alltså självmord, det var alkoholism, det var homosexualitet, som ni vet, som ju fanns i Socialstyrelsens sjukdomsklassifikation länge. Först som brott fram till 1944 och sedan som sjukdom fram till 87, tror jag det var. Nej, till 1989 är det. Jag kommer faktiskt inte ihåg det, att repetera till det här. Men i vilket fall, det är oväsentligt i det här sammanhanget. Det är när man drar in fenomen ur liksom livsvärlden för att betrakta dem som och behandla dem som medicinska problem. Och det är väl det när Anton pratade om att liksom den psykiska ohälsan hos ungdomar faktiskt har minskat lite grann, men vården har ökat, vården av samma problem har ökat, så kan man ju förklara också att som en effekt av medikaliseringen så kommer man att bli mer benägen att uppsöka vård genom att man definierar allt mer problem som vården, som frågar för vården, men också att vården i sig kan ha intresse av att sätta diagnoser. Och ni vet ju, via, om inte annat, Matjus Arembas artikelserie i Dagens Nyheter, att det finns väldigt tunga ekonomiska styrsystem inom vården som gör att vården premieras för att sätta så många diagnoser som möjligt. Lite förenklat uttryckt. Så att den här medikaliseringen, den är ju helt central för vårt sätt också att tolka oss. Och man måste ju fråga sig att det är intressant det där att vi
Vi avhänder oss det som också Åsa var inne på. Vi avhänder oss den här allt mer av, vad ska jag säga, kollektivt och individuellt ansvar för existentiella svårigheter som kanske drabbar alla någon gång och mer eller mindre i olika faser av livet och olika kriser. Och vi kommer att förstå oss själva allt mer medicinska termer. Och det där är ju väldigt tydligt att det smyger sig på oss och det smyger sig in i vårt tänkande och i vår blick. Och Fredrik Strenius har ju skrivit en rolig och spännande bok som heter Homopatologicus, och han har barnkalaset som ett exempel där liksom ingen tidigare skulle komma på idén kanske att liksom betrakta det blyga barnet eller det stökiga barnet eller det otåliga eller barnet som inte äter och kan äta ordentligt utan att kleta och kladda med tårtan. Man tänkte inte på de barnen i diagnoser, men idag så har många beskriver det och många föräldrar kan liksom skratta åt hur djupt har trängt in i deras blick att det där är säkert en liksom en Asperger, är det inte lite Asperger, är det inte lite Tourette syndrom och sådär. Och jag har varit många unga kvinnor som liksom halvt skrattar och halvt på allvar kan beskriva hur de roar sig med att kollektivt läsa sådana här kriterielistor över depression, Asperger, borderline och bipolär sjukdom. Det är de fyra som återkommer och så kan de skrattande konstatera att de har lite släng och alltihop. Och det där tycker jag man måste vara väldigt vaksam mot. Då verkar man ju väldigt trist och allvarlig. Men jag tycker verkligen man måste vara vaksam över hur vi använder diagnoser så att det inte blir en sån här lite kokett touch av personlighetshöjande egenskap. För vi vill ju alla vara normala, men vi inglimmar genomsnitt eller medelmåttig. Och det här begreppet normalitet är ju verkligen komplicerat, för vi vill alla vara normala, men vi vill också kunna vara galna ibland, men aldrig mer galna än att vi kan återföras till normaliteten. Så vi spelar hela tiden med de här begreppen normalitet och avvikelse. Och sedan så, ja, det här var då min utvikning från ökad medikalisering. Alltså vi befinner oss ju definitivt i en tillvaro av ett insnävat normalitetsbegrepp. Och det tycker jag är djupt allvarligt. Och det var ju också Anton inne på, möjligen också Åsa. Vi krymper normaliteten. Vi använder diagnos till att krympa normaliteten och att krympa olikhet till diagnoser. Och vi förstår som sagt oss själva och de som omger oss. Vi tenderar att göra det. Alltså som ni märker så är ju mitt resonemang väldigt generellt och lite förenklat. Men ibland måste man vara det för att bli tydlig. Och sen det här som jag tycker är riktigt obehagligt faktiskt. Det är den här dolda utsorteringen som jag tror att man måste vara väldigt uppmärksam på. Och jag läste faktiskt på tåget hit igår en artikel som jag hade läst tidigare men slarvigt som handlar om att Arbetsmarknadsstyrelsen rör sig med egna diagnoser och att de håller på och fyller, ja, de utgår ifrån, det är alltså två statsvetare som har skrivit den här artikeln och de har undersökt ökningen av begreppet funktionshinder mellan början av 90-talet och idag. Och på 20 år så har mängden arbetslösa som etiketteras som funktionshindrade ökat från 10% till 25%. Och då vet ju alla att ja, men det är ju inte så att det plötsligt kan denna ökning förklaras av att det är allt fler som är syn- och hörselskadade och sitter i rullstol och har motoriska störningar. Utan när de undersöker det här så kan de se att nästan hela ökningen ligger inom psykiska, det vagt psykiska området. Och då kan det vara sådant som bristande förmåga till anpassning eller långsamhet eller oförmåga att vara social, alltså sakna social kompetens.
Och sen gräver de djupare och djupare i det där och kommer fram till att så kryper det en sån här som övervikt och överdriven piercing och sånt där. Och alltså verkligen diffusa som gör att en arbetsgivare kan bedöma en individ som icke anställbar. Och anställbarhet, det vet man om man jobbar på universitetet som jag, det är liksom att komma in som en slags alltså en definition av den fulla, optimala, fullvärdiga individen. Den som är, och för att vara anställbar, och då handlar det inte egentligen så mycket längre om kunskap, utan det handlar om just sånt som social kompetens. Och de här statsvetarna, de har ju också frågat tänkta arbetsgivare eller arbetsgivare. Och då så säger de att det viktigaste är att personerna har social kompetens och verkar flexibel och anpassbar, positiv, än att det här med kunskapen är inte så viktigt. Den formella kompetensen är mindre viktigt längre än att inhämta efterhand. Och då har vi ju verkligen skapat en optimerad individ för en arbetsmarknad, och att sedan så kan man då använda medicinen i en socialmedicinsk diagnos, det här funktionshindret, så kan man använda den för att stöta ut människor från arbetsmarknaden. Och detsamma gäller ju alltså möjligen, men det är mycket mer komplicerat och en komplicerad diskussion, och det är ju det här med de här barnneuropsykiatriska diagnoserna, att jag kan tycka, jag har ingen åsikt om det är relevant eller inte att sätta något saker jag har kunskap om, men jag tror att man måste analysera då i väldigt långsiktigt perspektiv, inte bara vad det innebär att medicinera barn under lång tid, inte bara vad det innebär att ge ett barn en identitet som är baserad på en diagnos, utan också att se vad som händer på samhällsnivå. Idag sprider ju föräldrar mycket för att deras barn med de här diagnoserna ska hamna i så kallade resursskolor. Men man måste vara öppen för sådana här obehagliga hot. Men arbetsgivare kanske inte riktigt håller isär resursskola och särskola. Så jag menar, det kan bli så. Och jag menar, när Vägverket är ju mycket restriktiva att ge körkort till personer med ADHD, alltså då är det ju vuxna förstås, eller unga vuxna. Och jag är övertygad om att de kommer att komma in i den här kategorin som heter, som Arbetsförmedlingen har också. Jag menar, om man inte kan koncentrera sig och inte bete sig som man förväntas, då kan man ju få den här diagnosen, funktionshinder, och då är man ute i arbetsmarknaden. Ja, så det här är bara exempel på hur jag tycker att man måste tänka, och det kan ju tyckas vara negativt, men man måste tänka i sådana här risker. Och som historiker så har man ju erfarenheten av att kunna analysera över lång tid hur, till exempel, eftersom det är det vi pratar om här idag, hur diagnoser har hanterats av samhället. Och när diagnoser som kan ha en väldigt hög status och göra en fantastisk karriär över en kort tid, alltså alla vill ha den här diagnosen, så när man ser effekterna av den, så tappar man intresse och diagnoserna dippar. Jag ska ge några exempel på det. Så dippar de och sen klarar de ut. Men det här med diagnosen som tidsspegel, ja, och med det menar jag att vi har de sjukdomar som vi tilldelar oss. Alltså vill jag säga, vad menar jag med det? Det betyder att diagnoser är ju väldigt rörliga system och beroende på av vad vi legitimerar som sjukdom. Det mest intressanta exemplet är väl trötthet. Trötthet som inte är kopplad då till biologisk sjukdom. Men hur vi har sett på trötthet, och då kan man verkligen se att trötthet har mycket hög status som för sjukskrivning, men det fanns inte sjukskrivning i vår mening, alltså i början av 1900-talet, därför att man ansåg att den moderna människan i ett modernt samhälle som bryter igenom under kort tid reagerar med trötthet.
Men sedan i folkhemmet, det trygga folkhemmet, där hade det 30-0 status. Och vad handlade om kvinnor så fick man benämningen insläpad. Och det var ju inte så illa intressant att få den diagnosen. Eller den beskrivningen. Men jag ska exemplifiera.